Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle prata om något av det roligaste som jag vet, och det är regnbågspaletter. Jag älskar färgglad ögonskugga, det tror jag att ni vet om ni följer med på Instagram eller här på YouTube. Och det är jättemycket frågor från er hela tiden om så här: vilken är din favorit färgglada palett? Vad rekommenderar du? Vart ska jag börja? Har du något bra tips med allt tillsammans? Och så vidare. Och jag vill poängtera att jag har fokuserat på mina favorit regnbågspaletter i matt format. En del av de här har skimriga i sig också, men överlag så är de matta. För att jag tycker att det är svårare att hitta bra färgglada skuggor som är lätta att jobba med som är matta. Alltså det är svårare att hitta en matt bra regnbågsfärg än en skimrig sådan. Så de flesta av de här är matta, men bara har det sagt. Och alla saker kommer vara länkade här nere. Allihopa kommer vara reklamlänkar, så jag känner lite om ni skulle handla. Och jag kommer referera till den här videon i framtiden när ni vill veta om en regnbågspalett. Om ni vill höra det jag pratar om färgglada paletter förut, så länkar jag den här nere också. Jag gjorde det för kanske, jag gissar nu, men kanske ett år sedan, där jag pratade om färgglada paletter. Och det var med färgglada paletter överlag. Det här är renodlade regnbågspaletter. Men nu har jag snackat en hel minut om vad vi ska prata om, och let's get going. Jag kommer börja med minst palett och gå till störst. Det första som jag verkligen helhjärtat rekommenderar är det här. Det här är Ilha Maskas Experimental Artistry Palette. Ilha Maska är ett av mina favoritföretag. Jag har exakt den här paletten i mitt kit som min färgglada palett. Jag har tidigare haft färgglada paletten, stora regnbågspaletten. Det är en favoritpalett, men jag tycker att den är lite dyr för vad man får. Och den här är mycket mycket mindre, alltså lättare att ha i mitt kit. Det här är alltså min egna personliga, så jag kan slicka på den här om jag tycker det är kul. Som ni ser är det en bra blandning med färger. De har några unika färger som jag inte tycker finns i riktigt alla dessa paletter. Den här är bra, du kan göra typ allt färgglatt, det är bara matta här i. Men du kan göra typ allt färgglatt som du behöver i en look av den här lilla paletten. Självklart med vissa reservationer. Den gula är min favorit i hela paletten, för den är så himla gul. Sen gillar jag verkligen de här i botten som är lila, för det är några av de bästa lila som jag någonsin har jobbat med. Så om du gillar färg och vill ha bara bra lila skuggor och inte en superstor palett, det är också en liten, vad heter det, spegel i, och den är väldigt väldigt snygg och vill stötta ett nice märke som har fruktansvärt bra kvalitet through and through, this one. Nästa palett som vi ska prata om är den billigaste av alla, och den är också en av de mindre. Och det här är Revolution Pro, så det här är deras Regeneration Trends Mischiefs Mats. Och den här har jag haft ett helt bra tag. Jag har kommit bra långt ner i de här rosa. Den här har nästan hittat pan. Jag gillar den här super mycket. Jag har gjort massor utav lives med denna. Om man tittar tillbaka på alla mina lives senaste året. Jag älskar denna. Det här är en av de bästa matta färgglada paletterna som finns på denna jord, tycker jag. Och den är bara allmänt så himla fin. Det är en bra blandning utav färger. Den är mer rosa, röd, lila än vad de andra är. De andra är mer true rainbow, men det är väldigt inne. De här rosa lila tonerna är ju väldigt populära och har varit rätt länge. Förlåt att jag bara flyttar runt, om jag ska hålla, jag ser bara att de glärar. Den här är jättelätt att använda. Den här gula har jag använt så mycket. Gul är en av mina absoluta favoritfärger på ögonskugga, så att det är inte så konstigt. Speciellt nu när våren och det börjar komma, så blir det mycket gult. Det här är i alla fall en helt fenomenal palett. Den här tror jag kostar ungefär runt 100 kronor. Give or take några minuter, tänkte säga. Några pengar liksom. Men det här är bara en fruktansvärt bra palett. Rekommenderar den här till alla som vill ha en billig regnbågspalett med massa möjligheter. Det här är återigen en palett med bara matta skuggor. Och det är som sagt oftast där som jag tycker är det tricky med och så. Ofta så är ju skimmer i vanliga paletterna som är neutrala eller mer blandpaletter, har ofta en hel del skimmer i lite mer crazy färger än typ globskuggor och sådär. Så att det här är verkligen en magnifik palett. Den har ingen svart, och det kanske är en nackdel. För svart är ganska kul, som ni ser idag har jag jobbat med kontrasten svart och sen regnbåge. Och det är ganska coolt, den här är inte riktigt svart. Den här är mer, ja den är nästan mörkt mörkt lila. Ja, den är mörkt mörkt lila. Jag gillar faktiskt inte just den skuggan super mycket, men det är mest för att färgen inte är riktigt min grej. It's not colorful enough. Palett nummer tre är ingen hemlighet, jag pratat om den här
minst 10 gånger på kanalen och minst 20 lives. Det här har varit min mest använda färgglada palett förra året och antagligen den palett som jag har använt allra mest i hela kollektionen om jag går liksom på palett. Det är Certifies the Tropical Wonders. Och den ser ut så här. Och ni har säkert sett den, min börjar bli ganska beat up. Det är så kul, Certify är ett indie brand. Och indie brand, för er som inte vet, det är när det ägs av alltså en person. Eller alltså det är som en, alltså en, ett litet företag liksom, som inte ägs av ett corporation. Det är ingen som ägs av L'Oreal liksom. Och Certify, det är så himla kul att den här har varit min favorit så himla länge, minst ett år. Jag gjorde en video när jag testade den här första gången och jag har inte lagt ner den sedan dess. På senaste har jag inte använt den supermycket för att jag har köpt så himla mycket nya regnbågspaletter. Men det här är fortfarande en av de absolut bästa paletterna jag äger. Alltså den är så fin och den är så lätt och det här artworket alltså. Det är helt sjukt. Men sen vill jag också säga det, att det som är extra roligt med Certify, varför jag vill nämna den extra mycket när den är, för att det äntligen kommit till Beauty Bay. Tidigare har de haft sin egna brittiska sida, som fortfarande finns. Men då har man behövt betala ganska dyr shipping. Eftersom hon har, alltså ägare av detta, hon har ju liksom skickat i, alltså inte som ett företag, utan som att man skulle skicka post från Storbritannien till Sverige. Och nu kan du köpa de här på Beauty Bay, vilket är jättekul tycker jag. Så jag tycker verkligen, gud vad mycket av den här blåa jag har använt. Oh my god. Den här paletten är i alla fall så himla himla fin. Älskar denna. Den enda färgen i hela den här som jag inte tycker om är dusk. Jag tycker att den är för jävla tråkig. Hade den varit lite mer mustard och inte lika diarrébrun så hade jag gillat den bättre. Men I love this one. Och det är verkligen, älskar den här typen av förpackning. Den är lätt att förvara. Den är ändå sturdy. Det är bra kvalitet. I love everything about it. Nu går vi över till de två senaste inköpen när det kommer till regnbågspaletter. Och den här som vi ska prata om, det är också de två största. Nu kommer vi till de riktiga bad boysen. Och den här som jag visar nu är faktiskt den som jag har använt idag. Det här är helt sjukt alltså. Det här är Beauty Bays nya 42 Pans Bright Mattes. Och det är en enda skimmer i den här och det är den här som heter Custard Cream. Jag hade tänkt att göra en separat video på den här. Det kanske fortfarande kommer. Det kanske redan har kommit upp. I cannot tell you. Men första intrycksvideon som jag spelade in i den här blev ful, ur balans, ur fokus och inte bra. Så jag bestämde mig helt enkelt för att scrappa den. Och sen kunde inte jag hålla mig från att använda den här mer. Utan jag har använt den så himla mycket. Och det här är, kolla, det är en sån här enormous palett. Eller en spegel i den också. Och den går att ställa upp så här på bordet liksom. Och den går att lägga ner. Alltså det här är, det här är kvalitetsskuggor. Den här paletten kostar 300 kronor. Det är snygg förpackning, det är en smidig förpackning, det är en schysst spegel, det är bra förpackningar, det är till och med shade names på själva liksom förpackningen. Det här är allting som Morphe borde ha varit hela jävla tiden. Jag kan också säga att jag ska bara dra mig lite bakåt här, att om det är så att man inte vill ha alltså en så här stor palett, så säljer Beauty Bay också till exempel de här. Oj. Det här är, den här köpte jag först för att den här såldes först. Det här är som en minivariant av den här, minst lika bra formula. Alltså det är samma formula liksom. Men jag tänkte jag skulle passa på att slida in dem. Men det här är allt du behöver i regnbågsväg. Alltså, vill du ha en färgglad palett, matta skuggor som du kan använda forever and ever och lite mer ever, så är den här komplett. Den har till och med lite så här nice bruna tråkiga svart. Den här svarta är jättesvart, ni ser jag använt den idag. Jag gillar den här paletten jättemycket. Den är utmärkt. 300 spänn. Den här är nästan billigast. Jag tror fan att den här är billigast efter Revolution Pro-paletten då. Och jag tycker bara att den här förtjänar all praise i hela världen. Så himla bra. Formulan är magisk. Och jag gillar den verkligen, verkligen, verkligen. Sen ska vi prata om någonting som jag antar att ni hade dödat mig men jag inte hade tagit med. Och det här är väl den som jag tycker minst om av de här fem, men jag tycker fortfarande att det är en bra palett. Och det är James Charles och Morphe. Och jag tycker inte illa om James Charles, jag tycker inte illa om Morphe. Jag brukade tycka illa om Morphe, men jag gör inte det längre. Men det här är, okej, för det första så här då. Det är en jättefin palett. Du kommer kunna göra
så många looks med den här. Jag var jättenöjd första gången jag använde den. Jag var jättenöjd alla andra gånger jag använde den. Jag är fortfarande jättenöjd. Skimrarna är superfina, för det här är den enda paletten som faktiskt har typ lika många skimmer som matta. Det enda inte jag tycker om den här är den är så jävla stor. Alltså den känns ändå så himla mycket större än Beauty Bay paletten. Även om de egentligen är lika stora så, den är bara lite kortare Beauty Bay paletten liksom. Men jag stör mig på ett, att det är så mycket space mellan de här. Och att de här stora här, we didn't need that. Om alla äger ju antagligen en Morphe palett som redan, alltså som har köpt den här. Och har man en Morphe palett sen innan så har man den här, oj, det var inte min frid. Den här raden sedan tidigare i mitten. Alla andra skuggor tycker jag är superfina, värt att ha där. Det är James Charles palett, vilket betyder att han har ju valt skuggor som han tycker om att jobba med. Och det här är verkligen James Charles, det måste jag hålla med om. För att vara en collab så har han verkligen gjort en palett som är hans. Och jag tycker att den är fin. Den är lite svårare att jobba med än de andra, det tycker jag. Men om man bara får in tekniken, och då betyder det inte att du måste, alltså du måste inte göra sånt här, utan jag menar bara det att du behöver få in tekniken hur du jobbar med just den här paletten. Hittar du rätt borstar, rätt teknik, så är det här en av de finaste paletterna du kommer äga. Och det menar jag verkligen, jag står för det. Men samtidigt tycker jag att det är lite mycket jobb för att få det att funka, för den är inte jättebillig. Men jag måste säga att jag tycker om den här, jag använder den super mycket och jag kommer fortsätta använda den super, super mycket. Så när jag skaffar den här så har jag helt slutat använda min 35B ifrån Morphe, vilket ni vet om ni har hängt med ett tag att jag har använt väldigt mycket. Because I love rainbows. Rainbows are the best. Så, jättebra palett, jag vet att det är lite negativt, men jag har pratat ganska mycket om den här i andra videor när jag har liveat och sådär, så jag ville bara förklara mig lite att jag tycker bra om den, den förtjänar sin plats. Men den får inte topp 1 på den här listan. Så, det är mina topp 5 regnbågspaletter just nu. Hoppas att ni lärde er någonting, tyckte någonting och ingenting. Äger ni någon av de här? Vilken? Berätta gärna här nere. Övertyga varandra, tänkte säga. Alltså, kommer fler input varför ni tycker om de här paletterna eller inte, så att folk kan göra bra val. Glöm inte bort att alla saker finns länkade där nere. Det är reklamlänkar, stöd gärna kanalen genom att handla via dem. Tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Jag hoppas att ni är taggade på fler videor framöver. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!